inte längre vem du snackar med. Koncentrationen är ett minne blott. När kärlek är så långt bort. Folk snackar massa skit, man. Som om de var någon expedit, man. Typ hej, var det någon mer? Ha det bra, hej då. Kan ni inte ge mig meningen så? Låt den gå. Uppifrån marken där jag stod. Kan vi sluta snacka bara ett tag? Bara vara tysta typ i en dag. Men det känns som ingen är på alla ens fem minuter. Varför måste alla ventilera helt in i slutet?